Då ska jag ge exempel på en trigonometrisk ekvation som har den här lösningen. Och Det jag börjar med att titta på det är det här att jag har pi fjärdedelar här och 3 pi fjärdedelar där. Det här tyder på att jag ska ha en sinusfunktion eftersom om jag tar det här pi fjärdedelar och så sen Tar jag pi minus pi fjärdedelar så får jag 3 pi fjärdedelar. Så det här är en sinusfunktion. Och sen tittar jag här. Jag har två pi. Så periodiciteten är 2 pi. Så jag skriver så här då sinus och så skriver jag x här eftersom jag har x där. Lika med och så funderar jag på vilket värde jag får om jag tar sinus pi fjärdedelar. Och tar jag sinus pi fjärdedelar så får jag ett delat med kvadratroten ur 2. Så ett delat med kvadratroten ur 2 på det här sättet. Ett annat sätt att skriva den här, det hade varit att skriva sinus x är lika med kvadratroten ur 2 genom 2, Det här är ju samma sak. Men antingen så skriver jag så eller så. Mest troliga är att jag hade skrivit den där. Så jag skriver det som svar här då. Svar. Sin x är lika med 1 genom kvadratroten ur 2.